quite simple. It's either on or off. It's all about energy, and it's spelt electricity. It's become our lifeline to experiences, communications, and everyday life. Without it, everything stops. So the business producing it is crucial. Without them, no power at all. That's why manufacturers of quality components for the power generation industry play an extremely important role. Now, by turning it all back to the beginning, it becomes obvious why the choice of partner at the manufacturing stage is vital. At Sandvik Coromant, we support world-leading manufacturers in the power generation area by developing products and solutions that increase productivity, precision, and reliability. That's what we do. That's who we are. Det som är viktigt i den här typen av industri det är att förstå kundens problembild. Det räcker inte med att erbjuda enbart en verktygslösning, utan vi måste vara bäst på att också erbjuda en kunskap kring hela applikationen tillsammans med verktyget. För att lyckas med det så är ju samarbetet mellan produktavdelning och applikationsavdelning en avgörande faktor. A good example of this is when the Coromill 600 was developed, a project where our people from product development and application development developed together with key customers a brand new tool. Coromill 600 är ett fräscht koncept som har tagits fram mot en komponentlösning då, som är i det här fallet ett turbinblad. En stora nyheten med Coromill 600 är att vi har ett iLock-system som gör att vi kan fixera ett runt skär på ett väldigt bra och exakt sätt. När skäret sitter fast på det sättet som vi har med den här produkten, då kan vi också optimera geometrin beroende på var vi är någonstans och jobbar med skäret. Vilket skärdjup vi har helt enkelt. Samt att vi också motverkar vibrationer på ett bra sätt. Kunderna kommer få längre livslängd, de kommer kunna bearbeta tuffare material, de kommer kunna köra även slanka komponenter utan vibrationer. Allt det här ger då att skärarna håller längre, kunden kan köra en längre sträcka helt enkelt. Today Sandvik Coromant is a truly global company with representation in every corner of the world, presenting new solutions to increase our partners' productivity. But exactly why we have become the market leader is a question we leave to others to answer. In Kawasaki, just outside Tokyo city center, we visit Fuji Electric, a truly global company in the power generation industry, well known as an expert in manufacturing and pioneers in cutting-edge innovative energy technology. また、タービンケーシングには静止側のブレードを、タービンローター側には回転するブレードを埋め込む複雑な溝を高い精度で加工する必要があります。サンドビックコロマントには私たちと一緒に考えてもらい、このブレードを植え込む溝加工用に多くの種類の特殊に設計した工具を作成してもらい、生産性向上に大きく貢献してもらってきています。私たちの課題である継続的生産性向上と高い信頼性を築くために豊富なプログラムを提供してくれるサンドビックコロマントは良いパートナーとなってもらっています。パートナーとして常に加工精度の向上と単納期への挑戦を当社と共同で取り組んでいます。The need for electricity has grown steadily for a long time on a global basis. And we mustn't forget that there are today about 1.3 billion people who still don't have access to electricity. And the power generation area is expected to grow about 80% in the period from 2009 to 2035. So when talking about the future power generation business, make sure to carefully choose a partner who can support you with the right know-how and solutions for your productivity. We do a lot of testing, documented testing. We develop a lot of proven applications, and that knowledge is shared throughout the company. So we're able to apply what we've learned through all that to help our specific customers for their specific needs. As always, decision-making is quite complex.
But when talking about power and the power generation business, it's actually quite easy. Either you are off or you're on.